rista det mitt namn i den vita grenen. Som den färöska tonsättaren Hans Jakob Høggård gjorde melodin till. Allan Fernie från Skottland arrangerade för brassband och min goda vän, kompositören Atle Petersen, instrumenterade för blåsorkester. Det var också Atle som arrangerade Olav Riddaros för blåsorkester. De i orkestern tycker det är en bra idé att jag kommer två vers av den färiska salmen, så det vill jag göra.